Vakna med The Voice. Jag tänkte då att vi kan prata lite om en stil eller en trend som kommer väldigt starkt, eller har redan kommit i vår. Och det är den här sportiga looken. Yes! Joggingbyxa går in under den falangen. Bland annat då kepsen, som man har sett på jättemycket olika modbloggare, kändisar. Alltså keps i sig har väl man haft sen, jag vet inte, man var 4 år kanske. Just det. Kinsa där, ja. Så Daniel Westling ska ta tillbaka sin keps? Ja, det tycker jag. Men han hade, för han hade ganska nice vik. Det var liksom... Ja, men är det inte den raka skärmen man ska ha när man ska vara cool? Jo, eller? Jo, alltså till exempel Kinsa då har ju väldigt kaxigt, liksom väldigt högt kickersaktigt upp. Inte alls, jag vet inte, hon kanske har till och med den här silverlappen kvar där under. Det är iskallt. Men det ser inte lika sportigt ut om man inte stukar det lite, tycker jag. Nej, jag tycker väl kanske, jag är lite för sportiga stuket. Alltså det ska väl se lite invant ut sådär. Om det är något som är, jag är inte så mycket för det här fresh out the box. Alltså såhär vita sneakers som liksom bländar en och sådär. Tycker jag är lite konstigt. Men det är faktiskt jobbigt med nya vita sneakers. Ja. Vad fan gör man? Ja. Man vill ha dem skitiga, men samtidigt så blir man lite brydd över första fläcken. Och samtidigt ser det så här, åh, han har nya skor. Ja. Massa grejer som kommer. Och vad går gränsen då mellan att ha så här en tandborste i bakfickan och putsa hela tiden, eller att bara let yourself go? Ja, det är svårt. Det är väldigt svårt. En annan sån sportsligt förtecken är väl då baseballjackan, som vi har sett länge. Vi pratar om... Du har ju en baseballtröja idag. Yes, det har jag. Ja, för radiolyssnarna. Ja. Den har lite neonrosa på sig också. Ja, det är ju en trendig färg. Men jag neonrosa, jag det är tjej då, förstår jag. Alltså det vore, nej. Jag tänker Martin Björk i neonrosa linne. Det kan jag. Ja, det kan jag. Ja, kanske. Jag kan det. Men jag ville bara, apropå det här casual då, med du säger mysbyxorna. Mm. Man vill ju gärna dressa upp det till en kavaj då, enligt många modeblaskar. Ja. Och en hoodie kanske under till och med. Ja. Och det kan bli jävligt coolt. Ja, jag tycker man mixa och matcha. Det ska vara lite så galet liksom. Men man kan vara från topp till tå klädd i vanliga inte sport gears också. Det tycker jag är coolt. Ja. Men visst. Bortsett från det här myspysmodet då, och baseballaktiga grejen, hur ska man annars klä sig som tjej i vår? Vad gäller jeansshorts, är det tillbaka igen? Ja, absolut. Korta som fan. Igen? Ja, herregud. Igen. De är svinkorta man ser fickorna. Ja, det är mer som en trosa, en jeanstrosa liksom. Ja, men de kommer finnas överallt. Finns väl så att, men jeansshortsen har väl aldrig riktigt försvunnit, utan de bara är. Nu fortsätter de. Bara, okay. Nu kommer de. De ligger kvar. De ligger kvar. Okay. Men nu är det väl mycket, man ser mycket mer fler olika tvättar. Det är mycket dekorerat, pärlor, trashiga öppningar, liksom kanske olikfärgade fickor jämfört med då byxan i övrigt som sticker fram. Det händer lite. Yes, det händer väldigt mycket skulle jag vilja säga. Alltså benlängd på killar har ju gått från att det ska vara precis nedanför knät, precis ovanför, till en ganska kort short. Men hur vet man vilken längd man ska ha, även som då tjej? För att alla kan ju inte ha det här muskorta, nej, så att säga. Nej. Alltså där måste man ju... Där säger vi nej. Ja. Man måste lita lite till sig, till sitt, alltså man, lyssna på sig själv och inte bli för självkritisk. Jag menar, if you got it, flaunt it. Du tittar på Vakna med The Voice live i Kanal 5 och på radion.